Det man gör är alltså att ni känner på, ni känner lite på armbågen här, så känner att ni har en grop. Och här går ulnerven, den där som kontrollerar de här fiskarna, enkelstöten. Så den har du säkert varit med om. Det är en av kroppens ytligaste nerver, så det är därför du står borta med den. Det vi gör nu är att vi kommer koppla ihop här för Peters vilja och muskler. Vi kopplar vidare på den här tekniken i vår PENS, som en del kanske använder, till den här nerven. Så när han spänner sig så kommer, och släpper av inte ändå, så kommer det bli en skillnad till den elektriska spänningen i hans muskler. Och den läser, den skillnaden läser den här lilla människan av här. Och överför det en sån här elektrisk PENS-signal. Vad säger du? Så att, och då finns det alltså olika nerver som man skulle kunna jobba med. Nu vågar jag inte jobba med som man ser här kring bröstet, kring halsen och inte i ansiktet. Jag skulle tycka det var jätteroligt om man kunde tvinga någon att le. Men där är vi inte. Det kanske kommer att göra upp. Och det som man egentligen vill göra är att hjälpa folk till exempel att ta av med ett ben eller en arm, att kunna kontrollera olika former. Men det finns alltså inte makar som kan maka sig själva via att kontrollera rockarmarna. Så. Så att det är en del. Vad man satt den här på? Vad gör de inkopplade i den? Vi gjorde inte det, vi kommer dit, men vi gör inte. Så att det här är alltså ett kick som den som helst får gå och lära och beställa hem om någon känner sig vara. Ska vi börja försöka här? Ja. andra nerver som vi skulle kunna bli vågade.